Hej allesammans och välkomna tillbaka till mitt vardagsrum. Idag ska vi öppna den här jävla besten till låda. För jag har beställt massor av kläder för ASOS. Jag har gjort lite klädhaus, du vet, jag gör det regelbundet för att testa om hur plus size är och så vidare. Men det är ofta ganska dyra grejer, för det är liksom typ vad influencermärken och så är. Idag ska vi testa relativt billiga saker, allt är inte jättebilligt, men det här är ändå liksom lite mer rimliga priser ifrån ASOS. ASOS är ju en brittisk fast fashion kedja, inte typ som Shein eller något annat skräp, men still, it's typ H&M liksom. Och de har massor av olika märken och tiotusentals produkter. Och framförallt så har de en av de bästa sortimentet på hela marknaden när det kommer till plus size. Om ni undrar varför jag har hella mycket smink på mig, och den här glittertoppen, så har jag precis filmat. Jag har börjat göra såna här Taylor Swift looks inspirerade av hennes album. Och det här är obviously, för er som vet, Midnights. Hur som helst, det har inte med saken att göra. Nu ska vi öppna den här. Det här kommer ta fucking hela dagen. Jag har bara på mig ett par vanliga leggings, för att jag hade de här på mig när jag satt och filmade. Och jag har inga strumpor på mig, jag har ett par tofflor här. Det är väldigt spretigt idag, men vi ska testa det här i alla fall. Jag har länkat alla produkter som finns kvar i lager nere i min beskrivning. Det är reklamlänkar, och om ni handlar med från dem så tjänar jag några kronor, så att ni vet det. Ni får använda dem om ni vill, ni får söka själva om ni tycker det är kul. Men oavsett, håll också utkik alltid efter rabattkoden när ni handlar på ASOS, för det brukar finnas en hel del. Om jag hittar någon dag den här går upp på YouTube, så skriver jag den ner i min beskrivning också. Nu ska vi öppna den här, och jag har inte öppnat kartongen, den kom för några dagar sedan, men jag har inte hunnit filma först denna dag. Och jag hoppas att riktigt mycket finns kvar i lager när ni ser den här videon. Alltså ni fattar inte hur mycket saker jag har beställt, alltså alltså det är så mycket saker, men allting för the video så att säga. Så att jag hoppas att ni är taggade, nu hoppar vi in den här. Om ni inte har sett våra nya soffa än, så har ni gjort det nu. Det finns en vlogg när vi satt in den här i hemmet, men jag vill bara säga att vi ska inte ha det här soffbordet. Och när den här videon går upp så kanske vi redan har bytt ut soffbord, men oavsett, it's not supposed to be there, but it is. Jag ska också sätta bak min lugg lite, för att jag är väldigt varm, väldigt direkt nu. Sen kör vi. Jag tror att jag börjar med att sortera lite, för jag har jackor, jag har klänningar, oversized shirt dress. Jag har hela set, alltså matchande set. Jag har massor av saker, så jag tänker att jag sorterar upp dem lite grann, så blir det lite enklare och lite mer kohesiv i videon. Okej, det som jag personligen är mest taggad på är de här två jackorna. Jag vill ha en snygg skinnjacka som sitter bra. Det kan man ha året runt, men jag är extra taggad på det, så jag hoppas att någon av de här ska funka bra. Okej, det här är då första, och den här var mycket större än vad jag trodde. Det här är också, när man handlar från en sida som faktiskt förstår plus size, så blir jag lite såhär, du vet, då tar jag alldeles för stora saker. Den här är ju jäkligt cool. Det här ska ju vara en oversize, vill jag säga. Men det här är alltså typ mer av en, ja, den kanske inte är för stor. Det som jag tycker gör att den är för stor, eller vad man ska säga, är att ärmarna är ganska långa, men det är ändå en jacka. Det ger mig inte samma ick som när typ klänningar och sånt har långa ärmar. Den här var fin. Och om jag inte har gjort det förstått, så vill jag att ni lämnar alla era tankar om alla plaggen nedanför här. För att jag behöver ju såklart hjälp. Vad ska jag behålla? Vad tycker ni om? Vad är bäst? Jag vill ha alla tankar nere i kommentarsfältet. Men alltså, den här var ändå fin. Den här, alltså tänk er den här till typ bara en liten sundress liksom. På hösten, ja men du vet, på våren, på kalla, nej men det är jättefin. Frågan är om jag tycker att den är lite stor, den ska vara oversize, alltså rejält. Men frågan är om jag skulle haft en storlek mindre. Nu vill jag höra era tankar där nere. Gud, det är så sällan jag gör klädhaus med kläder som faktiskt är i min storlek, hörni. För nu vet jag så här, nu vet inte jag hur saker ska sitta. Jag vet liksom inte, jag är så här, ska den vara så här stor, eller jag som har tagit i, du vet, förstår du, för att jag är så van vid att allt är så här. Jo, men jag kan då få det att funka. Det här är i alla fall en lite mer klassisk biker leather jacket. Och den här gillar jag jättemycket, den här sitter jätteskönt. Och jag kan också ha en tjock tröja under och stänga den här, vilket jag typ aldrig kan med några av mina jackor. Och det är ju en vibe i sig. Jag gillar verkligen längden. Jag vill veta vilket, jag kanske behåller båda jackorna, ingen av dem var jättedyra. Men jag vill veta vad ni tycker, vilken ni tycker är bäst, vilken ni tror att jag faktiskt kommer att använda. Om ni undrar varför jag tittar lite ditåt ibland, så är det för att jag har en spegel där på väggen.
Men alltså det här gillar jag, och längden gillar jag. Allt behöver inte alltid vara kroppat, eller? Den här var jättefin. Vad tycker ni? Jag vill höra alla era tankar ner i kommentarsfältet. Okej, okay. De där två gillar jag jättemycket. Och det känns så sjukt att ha en jacka på sig. Alltså jag vet att det låter tjatigt, men det känns så sjukt att ha en sån här typ av jacka som jag faktiskt kan ha. Alltså jag har aldrig, vet jag är på second hand varje vecka. Jag har aldrig hittat typ en jacka på second hand som jag faktiskt kan ha. Alltså den här typen av jacka som jag faktiskt kan ha. Och det säljs liksom typ inte i, på någon av de vanliga svenska kedjorna. Så I'm very happy about it. Båda jättefina. Nu ska vi se vad vi ska gå vidare med. Okej, hörni, här har vi en 100 poängare. Jag har fler knappar och upp, men jag tror att jag låter den vara lite så här breezy. Är det några fickor? Det är det inte. Det hade ju gjort att den hade varit 100 poäng av 100. Nu är det bara 90 poäng av 100. Det här är alltså en rejäl jeansklänning. Alltså, den är inte något så här flamsigt, tramsigt tyg, utan det är ordentligt jeanstyg. Älskar längden på armen. Det här är den bästa längden på armen, tycker jag. När det, om det ska vara en ärm, då gillar jag den här längden. Det är en så bra längd. Färgen, helt fucking unbelievable. Alltså den här är bäst. Det här, jag spelar ingen roll vad ni säger. Jag vill veta vad ni tycker då i kommentarsfältet, men det här är en sån jävla, this is a slay, så att säga. Tycker ni inte? Okej, jag älskar den här. Mycket bra. Oh, jag känner mig som en bad bitch. Och den är jätteskön, för den är verkligen, den ska ju vara oversized. Och det är den på mig. Och rejält sådant alltså, jag älskar det, okej. 10 utav 10, 100 utav 100, 90 utav 100. 100 om det hade varit fickor, är vi överens om det? Bra, då säger vi så. Ja ni hörni, vilken jävla tur att jag tyckte om förra då. För att jag har den här klänningen även i det här blå, jeansiga. Och jag kommer ju gilla den här precis lika mycket. Nej, det är bra, det här är riktigt bra. Här ser ni ju lite mer formen, när det inte är så mörkt liksom mot mina leggings och. Nej, jag ska ha den öppen också, men ni fattar, man kan ha lite olika. Jag är helt övertygad om att man också kan ha den här öppen, typ med en tight liten svart säsong i luring. Jag älskar längden, det är verkligen som så här. Åh, hej, jag har tagit min partners skjorta. I mitt fall så är det ju inte så, för att jag är mycket, mycket, mycket tjockare än vad min partner är. Så jag skulle ju, om jag skulle ha Fredriks kläder så skulle jag så. Ni fattar, men det är liksom, det är den viben och det är den viben they're going for, och jag älskar den. Återigen, jag måste säga det, jag älskar längden på den här armen och jag älskar färgen. Tänk de här bruna ben, ett par tofflor, ett par Birkenstocks. Damn girl, I'm gonna be wearing this all day. All day, every day. Okej. Okay. Jeans är, det är mycket jeans i de här högarna, för det är så trendigt nu. Och jag älskar jeans. Så. That's very nice. Jag hatar jeans dock. Alltså jag älskar jeanstyg. Jag hatar byxor. Jag är en klänning och kjolgirly. Okej okay, hörni. Åh, ormskinnet är på. Magisen är snygg som satin. Hon ska ut nu. Jag ska sova på så. Jag ska sova på kalas. Nej, men jag ska stå på en dejt. Jag ska stå, okej. Okay. Jag hade inte haft leggings under den här, för det syns ju, alltså kanten, men jag orkar inte. Jag har mens, jag är uppsvälld, jag är trött. Låt en kvinna leva. Du vet, ett BH var inte ens att diskutera. Jag ändå försökte de sista try-on-hallen att ha saker som passar väldigt bra. Men det här är verkligen en sån. Jag hade haft en actual BH, inte bara den här flimsiga tygsituationen som jag vanligtvis har. Och jag hade inte haft leggings under, för det första så är det ju så väldigt snygg kant, men givetvis så syns det ju, du vet, lite så här liksom. Men jag älskar den här också. Snälla. Det här är så snyggt. Och så, jag vill bara uppmuntra er allihopa att åtsittande kläder är inte bara för smala människor. Vi är så snygga och sexiga i åtsittande kläder, även om vi har the mage, the lår, you name it alltså. Eller i mitt fall, no boobies. It's fine. Jag är skitsnygg ändå, hörni. Jag älskar den här. Tyget är som så supermjukt. Supermjukt, du vet, så här bomullstyg. Så risken för den här, och jag vet inte alls, men risken för den här är att den kommer bli nopprig ganska fort. Så jag hade definitivt inte tvättat den här över 30. För då skulle den bli noppery, noppery. Tjung, tjung, tjung. Okej. Okay. I like this one. I feel myself. I
här. Jag stod här och bara, vad är det jag har köpt? Oj, det var mamma som hostade. Min hund har hittat hit. Jag bara, vad är det jag har köpt? Och sen insåg jag att den var bara invigt. Så det är liksom som en klänning. Men jag fattar inte, för jag var lite trög. Den ser dock lite stor ut. Är det här den perfekta BH:n till? Nej, det skulle jag inte säga att den är. Den är, det är inte så fint, inte så smickrande. De här ärmarna, går de att dra åt eller? Det gör de inte eller? Den måste jag i så fall göra något åt, för att om jag skulle ha dem, nej. De kanske ska vara så långa, för det ska vara den här fyrkantiga. Jag måste då testa sen med en riktig BH, för om ni tänker då, BH ska inte synas. Men den är ju inte för långt ner, så kanske. Det är också dragkedja bak. Jag behövde inte öppna den för att komma i den, så den är lite stor. Och sen är det någon typ av knyt här. Ah, jag har ju ont i min axel fortfarande, så det här var inte det bästa. Ah, det är något typ av knyt här bak. Jag vet inte. Jag gissar att den ska vara knuten här över någonting. Men gumman vet inte helt säkert. Jag måste testa den här med en... inga fickor på den här heller. Jag vill testa den är för övrigt, åh gud det är mycket tankar nu. Men det är lite så här lakan, alltså det är ju inte linne, men du vet, det är den viben på klänningen, är ett så här styrt tyg, lite lakan vibe. Och den är lite stor här, men jag tror med en vanlig BH som har lite stöd, och jag får upp tuttarna lite, de hänger inte ner vid naveln. Då tror jag att jag kan få den här att funka. Om den ser bra ut och bakifrån, jag gillar längden. Det är fortfarande, jag vet inte hur mycket ni ser, men den går ungefär hit. Kan jag böja mig ner? Ja, det är knappt. Men det gör inget. Jag behöver inte alltid kunna böja mig ner eller så. Jag gillar den här längden väldigt mycket, det är en väldigt smickrande längd. Jag ska se, jag kan inte knyta den bak igen. Utan jag får be om hjälp av någon. Fredrik är tyvärr borta och jobbar, så han kan inte hjälpa mig. Och jag har ont i min axel som sagt sedan en tid tillbaka. Så jag har lite svårt att manövrera det. Annars hade jag manövrerat det själv tror jag. Men jag tyckte att den här var fin. Och ni tänker då, det är ju en ganska simpel silhuett i klänning. Tänk den här bara och så, du vet så, skinnjackan över, så är man blir en jävla boss ass bitch. Jag gillar ändå den här. Jag tror inte att den här var så dyr, faktiskt. Så jag gillar den här. Åh, jag hade också beställt den svarta i grönt. Det visste inte jag att jag hade gjort. Det här var en jättefin grön. Och här ser man ju lite mer på baksidan att den har som en rosett. Så den var nog i rosett. Jag såg nog bara inte det. Nej, jag tog på mig, eller av den, eller tittade på i den svarta. Men jag ska se igen, beställde de i samma storlek eller? Ska bara se. Ja, det gjorde jag. Annars hade jag hade kunnat tagit den ena i en mindre. Men jag läste bara recensionerna, om jag minns rätt. Att det var den här, att det här var en styrklädning då, så den har ju ingen... Ja, den här är lite mindre faktiskt. Nej, det är den inte förresten, jag hade inte bara fått på mig den, den är precis likadan. Här ser ni lite mer vad jag menar kanske. Det är lite svårt ibland att haula svarta kläder. För att det syns inte så bra liksom hur modellerna så ser ut. Men tänk att man fixar det här. Jag kommer behöva se åt de här banden lite grann. Det är väldigt, väldigt lätt gjort. Det kan jag göra hemma med en synål och tråd bara. Och om det ser bra ut här runt med en vanlig BH, då tror jag att jag kommer använda de här jättemycket. Jättegullig längd. Det är en miniklänning liksom. Men den är inte jättemini. Alltså det är inte så, och om man vill så kan man ha ett par korta cykelbyxor under om man får skav och så. Jag kan länka min favorit skavprodukt här nedanför. Jag har två favoriter, jag kan länka dem här nedanför. Om jag inte har gjort det så påminn mig. För att det finns så bra skavprodukter numera så att man inte behöver ha cykelbyxor om man inte vill. Jag är väldigt svettig av mig så jag gillar att ha cykelbyxor för de liksom, jag vet inte, det låter lite äckligt kanske, jag vet inte, men de suger liksom åt svetten lite. Så att man inte behöver känna att det rinner på benen typ. Men jag tyckte att den här var jättegullig, jag gillade den gröna, otippat, mer än den svarta. Ja, den här var jättegullig tycker jag. Okej, jag har fyllt på min lilla vattenkopp. Och den här ser jättestor ut. Det behöver inte alltid vara så, men ibland så ser det bara sjukt stort ut. Alltså du vet, ja, innan man får på sig dem. Det här var så fint blommigt tyg, det fanns fler klänningar i det här tyget. Men, oj, hur mycket... Snören det var här nu. Hur vet jag vart det ska vara då? Jag får kanske chansa. Men det var bara den här som fanns kvar i någon rimlig storlek. Nej. Oj vad många snören. Är det här? Den här måste ju vara fram. Okej, jag tror bara att jag får re ut snörsituationen lite senare. Ja nej, fram eller bak. Ja, stor. Alldeles för stor för mig. Synd.
Den var fin. Den här var faktiskt jättefin. Men det är ju väldigt mycket tutte här som inte jag kan fylla ut. Annars var den inte så stor, det var tuttområdet. Som är stort, alltså den sitter bra här annars. Typ över höften också, undrar om jag kan... Okej. Okay. Ja, kanske. Om du tänker så här. Ja. Och så får man ju då... Nu kan inte jag göra det på mig själv tror jag utan att ta med den igen, men... fixa till snöret. Vad tyckte ni om det här mönstret då? Du... Ding, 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 ding. Jag har den här TikTok... har ni sett den syd... Är det syd? Ah, fuck. Men det finns en asiatisk trend på TikTok nu som är så här ching, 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 och så tar han på sig jättevackert smink. Det är en hel jävla produktion och det är allt jag tittar på. Alltså jag tittar på 50 stycken idag och ja, den har jag på hjärnan nu. Men som sagt, den här är lite, jag tror jag måste ta den här också med en annan BH och knyta den ordentligt. Jag gillar mönstret, jag gillar annars hur den faller på alla sätt och vis. Men det är ju, allt måste sitta bra, annars kommer inte jag använda det. Det är superviktigt. Yes, jag vill höra era tankar såklart nedanför. Vad tyckte ni om mönstret? Jag gillar också verkligen att den är så här stretchy bak. Det är så bekvämt tycker jag. Och tänkte att man inte har en sån här BH igen då. Som vanligt. Ser ni ens min lilla prins här borta? På de nya kläderna. Han ska alltid ligga på allting som jag lägger ifrån mig. Det är sen gammalt. Här har jag köpt lite mer svart, jag vet inte varför jag helt plötsligt har valt det. Jag är ju inte en svartklädd girly. Jag brukade alltid vara det för att det var det som fanns i snygga saker. Oj vilken fin. I snygga saker. Som plus size, men nu finns det så mycket. På rätt ställen såklart, så mycket fina kläder. Inom plus size. Och därför är jag liksom inte en sån svartklädd girly. Men den här, oj oj. Den har också ni vet det här lite linniga. Alltså mixen är ju säkert inte linne. Men den är, den text, oj, oj, okej, inte för att vara så, men den här är bäst hittills. Jag ska bara vika upp mina nippor så jag känner att de ligger ner och så här. Alltså, inte för att vara så, men skoja med mig eller? Fast den här är fler färger så ska alla färger omedelbart beställas. Alltså, det är så fint fall. På klänningen, den har liksom så lite textur. Den är perfekt, den är jätteskön för att den har den här stretchdelen bak. Mm. Okej, den här ska gumman ha nästa gång hon ska på något influensigt. Jag känner mig så snygg den här, vad tycker ni? Alltså, kolla typ så här. Den har också lite, eftersom den är sydd här. Så har den också, och tyget är lite snett, så styrt. Så blir det lite så här korsett-ish, det känns inte så. Men du vet, man får den illusionen. Att det är liksom tutte. Smalt är fel ord för att jag ser liksom, jag är inte smal, jag ser inte smal ut, men jag ser liksom, jag har fina formerna kommer liksom fram, förstår ni? Tutte, tjo liksom, och så bara ner vid fötterna så här. Jag vet inte, jag kan inte beskriva faktiskt. Men alltså är den inte fin? Om någon av er säger att den här är ful, då får ni avprenumerera. Kolla, fallet. Okej, gör inte så, jag är jättesnurrig. Vi ska se när jag leker med mina syskonbarn. Åh gud, jag blev så snurrig nu. Men alltså var inte den här så fin. Den här är bäst hittills i hela haulen. Finns den här i fler färger så ska fler färger köpas. Och jag tar ingen kritik at this point. Snyggt. Ooh, det här är mer av en skjortklänning. Den ser också väldigt bred ut, men jag gillar ju det. Jag har en väldigt lik den här faktiskt. Det är ett lite mjukare skjorttyg. Det är inte ett klassiskt, ni vet, så här skjorta, utan det är mer en... Ja, jag vet fan. Lite, den är väldigt, väldigt tunn. Jag kan säga direkt att den här kommer vara, även om det ser ut som att den är väldigt fulltäckande, så kommer den här vara så skön i sommar, för den är så breezy. Alltså den är helt liksom genomskinlig vill jag inte säga, men luftig liksom. Den har små, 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 små hål över hela. Okej. Det här trivs jag i. Här har vi också fickor. Jag vill också säga att en sån här är perfekt att ha. Typ säg att ni har en liten strandklänning, den är lite stor dock, jag hade velat ha en storlek mindre. Om jag ska returnera någonting annat för retur, då kanske jag byter den här storleken. Jag gillar liksom looken, att det blir så här cozy och så. Och vill man då som sagt ha en liten så här, du vet, strandklänning, lite
du vet, någonting som är väldigt tight och så under och vill ha liksom något över axlarna, så kan man ha en sån här öppen över axlarna. Jag älskar också att det är stora, fluffiga. Så, och jag gillar, jag tycker att det här är jätteskönt att ha på sig bara till vardags. Jag har en liknande skjorta som är jättegammal, som jag hade på mig senast igår faktiskt, från H&M, som också är den här, men det är mer typ ett klassiskt skjorttyg. Det här är som sagt ett väldigt, väldigt tunt och luftigt tyg, så att även om den här är helsvart och så, så kommer man inte bli så varm i den här, tror jag. För att den är väldigt, väldigt luftig. Som sagt, jag hade gärna haft en storlek mindre, för den är som sagt väldigt liksom, det finns mycket rum, men det är också väldigt, väldigt bekvämt. Så jag gillar den, jättesött tycker jag. Jag vill också säga det att jag beställde den här, det här var ett set. Men det här är bara en del. Så den här kommer jag ju inte behålla, tror jag. För att jag har inte fått båda delarna. Det här är bara botten. Jag hade velat ha toppen också. Alltså ni kan få se dem på ändå. Men jag undrar varför. Undrar om toppen, ibland så säljer ju saker slut på ASOS när man har lagt beställningen. Det är väl det tråkiga då. Jag hade inte haft ett par leggings under de här, men jag orkar inte ta dem än. Tänk om det här hade varit ett set. Som det var tanken. Det var som en skjorta till typ. Perfekt sommar. Set. Också det här jättetunna, ni vet. Finstickade. Men nej, jag har inte missat det någonstans. Jag tänkte bara råka ner någonstans. Synd, jag gillade de här byxorna. Väldigt, väldigt bekväma. Lite genomskinliga, men helt ärligt så bryr inte jag mig så jättemycket om det. Och skjortan var som lite längre också, så den hade liksom täckt rumpan lite. Om jag inte missminner mig. Men de här kan jag ju inte, jag tror inte att jag skulle använda de här med någonting annat, utan jag hade velat ta det här som ett matchande set. Så det var ju faktiskt lite tråkigt. Måste jag säga? Åh, den här är faktiskt beställt till någonting speciellt. Jag hade ju typ glömt bort den här. Men jag ska på en grej där det är lite så här typ mer suit and tie, förstår ni? Och då tänkte jag att jag behövde en kavaj. Den här sydd, eller? Okej, nu förstår jag. Nej, men att jag så behövde en kavaj som är lite längre. Den var inte så lång som jag trodde. För att jag tänkte att man kunde ha haft den. Ja, den är ändå fin. Jag tänkte att man kunde ha haft den. Nej, så här var inte rätt. Var det här rätt? Ja, vi kan inte. Nej, men jag tänkte att man kunde. Den var ganska fin, fast den är lite bulkig på mig, eller? Men jag trodde att den skulle vara lite längre, så man kunde ha en sån mini klänning under bara. Och skulle man ha den stängd så att den inte var lika så. Men den här känns för lång i ärmarna och lite för pösig. Ja, kanske inte. Jag kanske får testa med en liten mini-dress. Vad tycker ni? Ni som, jag har typ, alltså jag har ägat en kavaj. Den är jätteoversized från Jerf Avenue. Den tycker jag jättemycket om. Men den är lite annan typ av modell. Vad tycker ni? Alltså den är väldigt bekväm typ så. Du vet att man kan röra sig så. Men det som jag stömer på är, ser det inte roligt ut? Armarna är lite långa. Och den är lite väl, liksom så här. Förstår ni? Den är inte så figur syd. Jag vet inte om jag gillar det. En del saker gillar jag tanken på. Och sen när det väl kommer på mig, jag bara, jag vet inte, den här var också väldigt, väldigt varm. Hur var den bara öppen då? Vänta. Aj, min axel. Aj. Åh, det där var inte smidigaste sättet att göra det där på. Jag skulle tittat också hur den såg ut. Öppen. Den är fin öppen. Tänk att jag skulle haft en klänning här under nu. Som var liksom så. Men problemet är att jag tänker alltid att jag skulle gilla det, men sen så blir det inte att jag använder det på det sättet. Nu vill du veta vad ni tycker. Okej. Alltså jag är ju ingen jeans eller byxperson. Men det jag gillar ju också att ha den enstaka byxan. Och jag har inga shorts egentligen. Och då, jag har kanske något, jo mjuka shorts och så, men liksom jeans shorts och sådär. Men det här var ett, inte riktigt den färgen som jag tänkte. Och två, den har som lite konstig längd. Jag har sett att den här farfarsbyxan är lite inne, ni vet. Att det, den är liksom från ganska långt ner, liksom rak bara så. Eller så är det mini fortfarande. Och det här är som ett så hybrid mellan dem. Och jag vet inte vad jag tycker om det. Storleken var bra. Jag sitter bara, de glappar lite grann. Men om jag sätter mig i dem så är det inget glapp längre. Och de sitter skönt, så jag slipper då, du vet, knäppa upp byxorna när man sitter vid bordet liksom.
Jag vet inte om det ser roligt ut för att jag har bara BH till. Eller den här jävla tygskvätten. Den här var ju inte öppen så ni får läsa det här. Men ja, jag vet inte fan, vad tycker ni? Jag gillar ju tanken på ett par jeanskorts och det kanske bara är, jag kanske bara inte tycker om dem för att jag är så himla ovan att ha liksom jeans egentligen. Jag har lite jeans men jag har inte mycket och det är inget jag använder, absolut inga shorts. Men jag vill gärna höra era tankar för det kan vara nice med typ en liten så instockad skjorta. Och det här tänker jag ju som sagt med typ vardagsjeans eller vardagskorts bara. Let me know vad du tycker. Nu ska vi gå till den sista plagget som jag har längtat efter mest och velat ha mest, men jag tror också att den kommer vara sämst av allt jag testat. Men vi får se. Ja, jag ville vara så cowgirl. Oj vad de här luktar illa. Wow vad de här luktar illa. Riktigt så fabrik ni vet. Lim. Det här är då en byxdress i jeans. Den är väldigt stretchig och nej, man kommer få fult här. Ja, vi får se. Och jag hoppas att jag kommer i den. Åh, jag har väldigt breda axlar och ja, kanske, titta. Ja, kanske. Jag tror också, dels att ni har skrivit om det när jag har frågat några saker innan. Jag har ganska långt överkropp. Oj. Jag kom i den här. Gud, jag ser ut som en sån riktig 80s mom. Det var precis looken I was going for. Jag älskar allt med den här, den är jätteskön och den är jättemjuk. Det här är inte bara liksom ni vet jeans utan den är liksom som så stretchig. Jag älskar inte här. Fast samtidigt. Det var inte fruktansvärt. Och så är den lite så här bootcutting också, inte överdrivet men. Ja. Frågan är om jag någonsin skulle ta den här på mig. Jag gillar tanken, den sitter bra, jag hade höga förväntningar. Jag känner mig som en sån riktig 80s mom. Speciellt med de nya frisyrer, nu har jag satt upp luggen med att jag klippte upp håret, vet, så lite så 80-taligt. Och nu bara... Jag är ganska säker på att det finns en bild när min mamma har en sån här på sig. När typ min syster föddes, hon är född 89. Alltså typ precis innan hon blir gravid kanske. Jag är ganska säker på att det finns en sån bild. Jag känner mig väldigt så 80s. Mam. Jag känner mig också lite så du vet Britney Spears och Justin Timberlake 2000 liksom. På ett bra sätt. Jag vet inte vad ni tycker. Är jag helt ute och susa nu eller? Det är jag kanske, jag vet inte. Det här är när gumman försöker vara så modig, förstår du vad jag menar? Och det här är i alla fall min Asos haul allihopa. Jag hoppas ni tyckte att det var kul. Jag vill höra alla era tankar om alla dessa plaggen nere i min beskrivning. Ni måste. Och ni måste, för annars gör jag inte fler. Tryck tumme upp, glöm inte bort att prenumerera för all del. Om du också vill ha allt från kläder till smink till hårvård till hudvård, you name it, go and tryck på det prenumerationsknapp. Om ni vill handla någonting, alla plaggen och det länkar här nedanför. Har ni några frågor om någonting, let me know. Och om jag glömmer bort att länka sticket och sprayen för skav på låren, så se till så ska jag länka dem, för att de vill ni inte vara utan i sommar. Och sen så vill jag bara tacka för att du är här och tittar. Tack så mycket för att du tittar idag. Och nu ska jag gå och ta min lilla vattenflaska. Och lägga mig och vila lite. Det jobbar om man tror att stå här och svettas. Tack för idag.